kunde vara ganska tuff. Hon hade nog ganska många fiender. Att hon skulle göra något sånt här. Ja. Du tror att det kan ha varit en hämnd för något hon skrivit? Jag vet faktiskt. Och vem som jag gjorde det här. Och ska de jävlarna inte vinna. Mr. Bergström! Isn't available for a comment today, but I'd be happy to answer your question. Where is he? At home, I imagine. No, he's not. Has he left the country? I don't think so. Ja, alltså jag statsministern om situationen. Ja, även den belgiska kungen stannade och kapitulerade med sina trupper. Har kronprinsessan övervägt alternativet att resa tillbaka till Norge? Ja, jag funderar på det. Det norska administrationsrådets tidsfrist går ut imorgon. Hur kom det så att du åkte dit? Till sommarstugan? Ja. Ja, Jens köpte den för 7 år sedan. En present till sin mamma när kokainaffärerna gick som bäst. Varför berättade du inte för oss? Vad skulle jag ha berättat, menar du? Claes har förbjudit dig att komma i närheten av mig. Men du kom hit ändå. Trängde dig på. Jag kände mig hotad. Och sköt dig. I have the mayor of Stockholm. Finansborgarråd. His name is Finansborgarråd. What? What did you say, sorry? It's not called mayor, it's called Finansborgarråd. Fattar du vilken vinstlås man har tagit? Du, har du några bilder på din kär? Kolla här. Här hoppar hon upp en tårta på min födelsedag. Endast iklädd labbglasögon. Ja. Och den är underbar. På muggen efter en kräftskiva. Det sitter ju en glada gamänger som åker dit ett par veckor om året. Vi bor på en yacht nere i hamnen och sen så går vi på filmfestival. Spännande. Ja, det är lite high life kan man säga. Så du kan hänga med om du. Vad menar du det? Ja, för fan. Du är så fin. Ja, jag betalar alltid. Kan vi ha lite mysigt? Ja. Hur länge har de suttit så här? Jag såg för rättsläkaren med minst ett dygn i alla fall. Batterierna är slut och de var åtminstone 24 timmar. Har de brännmärken i munnen? Nederkäken mellan kind och tandrad. Får vi se. Hallå allihopa, kan jag få lite tystnad här? Kan du hålla käft? Bra. Jo, jag tänkte bara presentera vår nya stjärna som jag efter flera års tjat lyckats övertala till att komma och jobba för oss. Josefin Sparre. Och ni som läser ekonomisidorna här, hur många är det? Ja, det var inte många. I så fall så hade ni läst hennes avslöjande reportage om försäkringsbranschen som det blev ett sånt jävla rabalder om. Stora journalistpriset och allt vad det var. Var de gett dig morfin? Jag använder kokain och så vill jag ha sex på sådana sätt som att jag inte kan tala med dig. Jag är en människa och jag har vissa behov som inte får plats i din lilla dockhemstillvaro.